ain't the same. Some can sing in other tense. Some likes to act and others like to rap. Achieve the impossible and stand as one. With the power in our voices to sing as one. Finally united and everything's been overcome. Believe in yourself and never give up. We can make it together. You can feel the atmosphere, everything will be alright. We create amazing things, together we're united. Express yourself with your body, stand side by side, and just have a lot of fun. We can make it together. Fantastisk verksamhet där du som ungdom kan komma hit och få dina drömmar uppfyllda och få stöd. Någonting som funkar för allihopa. Det här dras vi till allihopa. Det här förstår vi. Då gör man någonting tillsammans. Och man märker att det är många fler som brinner för det jag brinner för. Det är inte bara jag som går igenom det. Ja, samarbetet är väl att vi har öppen träning. Så att vi kan ändå kolla om det är din grej eller inte. Man kan ändå lära dig från oss och ändå utforma dina egna steg, men ändå ha en grund som vi ger dig också, så att du kan ta dig vidare till nästa nivå. När man som en liten grupp kanske inte riktigt vet vad man ska göra för någonting, så kan man vända sig dit och få tips och idéer på hur man ska göra. Det är ett projekt som verkligen tar ungdomar och deras skapande potential på allvar, och vi är väldigt glada över att den finns här i Botkyrka.